Och musik i tvåan blir det förresten redan klockan 22. I afton ändrad föreställning. Och hur den föreställningen till slut blev av. Vad är det som händer i Stockholms operahus när en sångare blir sjuk och man tvingas byta ut föreställningen? En titt bakom kulisserna. Opera imorgon, jazz imorgon, som komplement till det som nu ska följa. En popgala som spelades in vid årets TV-festival i Montreux.